Hej, Tune Nahl här. Tyskland och Sverige påminner ju om varandra och vi har två statschefer som är lite kompisar vad jag förstår. Eller, Stefan Löfven ser upp till Merkel. Han är nog lite kär i henne. Nej, det tror jag inte. Men de säger ungefär samma sak, speciellt när det gäller invandringen. Öppna gränser, inga murar och så vidare. Tyskarna tog emot över 1 miljon invandrare förra året. Det känner ni säkert till. Jag trodde det, nu när de skulle begränsa den att det skulle bli mycket, mycket mindre. Men det är överraskat. 2016 så tar de emot cirka 300 000. Det var en historia som jag läste. En liten stad i Tyskland där kommunen bestämde sig för att bygga asylboenden. Och då var det 800 medborgare från den här staden som gick till kommunen för att uttrycka sin oro över det här och protestera. Och då möttes de av det här argumentet som kom ifrån det kommunstyrelsens ordförande. Jag skrev ner det. Han säger så här. De som inte trivs med öppna dörren politiken är fria att lämna Tyskland precis när de vill, säger han. Det här var ju i oktober förra året, precis under den värsta rusningen av invandrare. Jag känner igen även detta. Merkel och Löfven, det är ungefär som de här katterna i Pelle Svanslös sagan, Bill och Bull. När Bill sa en sak och så härmade Bull. Bill. Löfven är Bull. Ja. Och jag känner igen det här i Fredrik Reinfeldt när han sa någonting i stil med att invandrarna har större rätt till Sverige än vad vi har. Ni har kanske hört det. Det var en intervju för några år sedan. Och det där skrämde mig. Och gjorde mig förbannad faktiskt. Det var som om han cancellerade de människor som har byggt upp det här landet. Som om det inte var värt någonting. Ja, irriterande kommentarer där. Så vi får se. Vi har i alla fall en utflyttning nu från Tyskland. Den har pågått ett tag. Men den har ökat. Emigrering alltså. Jag skrev ner siffrorna. På 10 år så är det 1,5 miljon tyskar som har emigrerat. Och förra året var det 138 000 och i år räknar de med att det ska vara fler. Jag tror svenskarna, det ska mycket till innan vi lämnar det här landet. Tyskland är annorlunda, det är mer trångbott och med bara mängd. Det är svårt liksom att hitta bra platser att bo på, tror jag. I Sverige är det annorlunda. Vi kan flytta från stadsdelar som är störda, vad jag säger. Hitta en lugnare platser. Och jag tror inte vi drar ifrån landet på grund av de problem som invandringen skapar. Man får prata om de här sakerna. Ifall du inte visste det så får man det. Det är helt okej. Man kan till och med prata om islamisering idag. Det är helt okej. Det är politiskt korrekt nu för tiden. För 2-3 månader sedan var det inte det. Och för ett halvår sedan så var det nästan otänkbart. Men så är det inte längre. Folk pratar om det här nu för tiden. Även i media. Även på TV. Så det är helt okej. Man får säga ordet islamisering. Och man får säga ordet invandring. Massinvandring. Det är helt okej. Man får till och med säga att det här innebär en del problem för Sverige. Och för svenska kvinnor. Man får säga sånt. Ja, men som sagt. Jag gillar det här landet och jag tänker inte flytta på mig i första taget.
Så får det bli. Jag stannar. All right.